Chapter 12, The Khan in Construction. Okej, vad är det? Ellie, you could tell the chief I'm getting very close to Rex now. Du ringer fel. Oh, that's really sweet. Frank? Yeah, I'm looking after the evidence locker. Ah. Ellie, so you like Rex, do you? No, I mean that I'm getting close to arresting him. Elaksat. I found out where his gang's going to be tonight. Where's that? Construction yard near Paradise Sands. I know the foreman there. Albert Spindelrooter. Frågan. After I blew up my house when I tried redecorating my house. Did you know you shouldn't rewire bathtubs? Yeah. Anyway, I'm replacing one of Rex's guys on a job there. Tell Ellie for me. Yes, sir. Jag ska inte säga ingen fråga, för det är någonting som jag inte alls får säga. När man ska vara snäll, då får man inte säga ingen fråga. Wow, det där är en Mario-stjärna. Wow, den var snygg den. Oh. Wow. Wow, vilket unikt hopp. En kines. Nej, jag är ingen kines. Det var en tjej som inbillade sig. Han avbryter mig varje gång han säger något. Så jag borde vara tyst. Ah, wow! Jag rullade själva karossen, inte själva hjulen, utan karossen rullade. Jag ska bara gå och hämta ett lypsyl. Så, det är bäst att ha det på bordet framför mig här, så jag slipper gå hela tiden. Wow, det där var snyggt. Men jag hörde precis att polisen startade sirenerna. Akta er! Alltså, vill man verkligen ha sånt där vid en pool? Aj. Jag ser att vår destination är där borta. Vi ska dit. Nu. Okej. Okay. Står en ljusblå husbil. Det kanske skulle vara coolt om det hette ljusbil. Eller som jag trodde när jag var liten. Man säger tyst i husen i mina trådar. Men jag trodde det man sa tyst i ljusen. High steel. Trodde jag innan det var höga stålet. Eftersom jag har hört att steel betyder stål. Men om det är ett E, två en, så är det höga stål. Men nu är det faktiskt att alltså jag ska stjäla någonting. Men vad? Det är jag nyfiken på. Jag har stjält så mycket. Stulit med det. Are you sure you turned the power off? Yeah. The light went red on the fuse box. Oh, yeah. Oh, by the way, my doctor told me I was colorblind this morning. Det är Olle Gollinger också. Vad är det här? Are you stupid? Boom! Somebody, get him to the chopper. I mean, hospital. Now who's going to cover his shift? Me! No way! I've got plans. No way. How about me? I said you're it. Plumbing a water main, not saving the world, Dankov. Fine. You need a uniform. You, give him your clothes, your helmet, and your hammer. It's okay. I'll find another one. Tur för han. Hey, you need to move that barrel.
push it over by that cone and stuff. Oj! Disguise! Jag får en disguise här. I gotta figure out who my contact is in this place. My back is hurting from carrying around bricks all day. Have you been lifted from the knees? No, from the construction site. Finns något? Oh! Emilia Ekstad! Don't worry about smashing the tree. It's expendable. Nej, det är en sån här jävla crate. Jag gillar inte sån här. Så. Okej. Okay. Bra! En color swapper. Vilken färg är den? Grön. Det är så bara att det är den grejen där borta. Den som är vid den där gaten. Gate, eller det är som en... När man går på plan. Grinden borde jag ha sagt. Cup of Joe, vad är det? Oh, en sån markvibrator har jag haft. I ett Lego City Sets från 2009. Men det borde vara massor av Lego City Sets från 2009 här. Ja, den där välten bakom. Det är den jag har fått. När jag var typ 4 år eller något. Då jag fyllde 4. Då jag fick en sådan. Nej, inte 4. Jag vet inte riktigt. Eller jag kanske. Men jag har ingen aning. Okej, flytta nu, Oscar. Hurry, get through the door. Don't you have a crowbar? I have one. Eller, I've got one. Alltså det måste väl vara Olle Golger som trodde att han hade stängt av den där. För Olle Golger som går i A-klassen i 8:an just nu. Han är färgblind. Okej, öppna, brandman. Oh yeah! Chase McCain, construction. Min favorit construction. Alla 8! Bra! Listen, fix that fuse box. I don't need any more collateral damage. Oh shit. Jag vill bara... fejla. Och visa vilken som har tagit stället. Men okej. Oj, jag är som alla andra här. Åh, oh, jag hade helt rätt. Det är den Carlos vapen. That you, Jimmy? I got a message from Rex. Han igen? He wants you to get a crane from this place. Gotta go. Well, that was to the point. High Steel. Menar någon som är Crane High Steel? High Crane Steel menar jag. I am desperate for a coffee. Är du så flämtande för kaffe? Stenbumlingar? Nej, de ska vi inte förstöra. Men så här såg den ju inte ut. Det är också en remix på liksom ett riktigt Lego-set. Som jag sa i ett annat avsnitt i den här serien. Roller. Det är så den heter egentligen. Vänta. Blåstan. En vill jag... Den vill jag ha. Okej. Okay. Mr. Roller. Only half an hour until the next coffee break. Aj. Det är länge. Oh, that gate needs repairing. Did you not hear it jingle all the way? Jingle. That steamroller was fun. But have you got something a bit bigger I can drive? Like a... crane? Trust you with a crane? You look like a dirty man. Thanks. Show me that you're a real construction worker. Fix the hoist controls over there. I think some other girly man left the parts in that pool.
Chase McCain pratar mycket bra amerikanska. How do I tell them that I don't like coffee? I mean, if I tell them I like Earl Grey tea, will they fire me? I think my cousin was fired from the police force for not liking donuts. That or stealing a computer. Pneumatic drill, den är mycket bra. Så låter den. Okej. Jag vill se vart den här leder. Oh. Jag vet hur jag ska gå. Jag vet hur jag ska gå, sa jag faktiskt. Jag sa inte som en blandning mellan vi och jag. Okej. Det är jätteungt ju. Red brick. I hope we don't have to build any more projects for that Escher guy again. Escher, vem är Escher egentligen? Låter som Esther, men det är ett tjejnamn. Escher kanske inte är ett så bra namn i princip. Oj. Jag gillar den där brandgrejen. Den är jättesnygg. Och shit, nu ska jag vara den här lite rätt. I keep hitting my hand with my hammer. I'm gonna try something different. Yeah, like I hit my foot. Har du verkligen en diagnos med att slå din med din hammare på många av dina kroppsdelar, arbetare? Aha, jag märkte på mig att jag gjorde fel omgång. Eller jag kan ändra på detta nu. Vi kör Lego Star Wars cover före Lego Star Wars ska bli ett saga nu faktiskt. Jag råkade göra lite fel här, men just nu när jag ska börja på nytt spel så tycker jag att vi kan ändra lite på spelen. Jag minns säkert att jag fick New Super Mario Bros. U först. Fix the hoist controls. We're behind on this job. I mean, it's already the sixth day. Get those boxes down with the hoist. The foreman reminds me of somebody. Isn't anyone else doing any work here? Oh, I'm sorry if this seems like a raw deal. Påminner han det om Hitler? Han låter lite som det. Want to drive the train? Yeah. Then get through the door up there. Oh, who built that wall there? Idiots! Use explosives to get rid of it. Hans röst låter rolig, men om jag skulle höra den i verkligheten så skulle den vara jobbig. Come on. Don't you understand a simple command? Oh, no reply. Good. Nej. Gå inte dit. Stop walking, man. Stop
running, man. Jag går aldrig. Jag går aldrig ändå. Jag trycker bara på pilarna och då springer han bara. Men jag kan gå. Eller jag smög faktiskt där. Okej, okay. Explosive! Och nu spränger vi den. Used explosive to get rid of that. Eller jag menar, to get studs. Yay! Gött. Bort härifrån, Oscar. Kom igen. Jag gillar verkligen att lyssna på vad främlingar säger här. Jag kan använda den här. Den är bättre än min pickaxe. Ding, ding, ding. Don't you know how to use an elevator? Well, I know it. Just pull this lever. Put the fire out. Wait a second. Why is the building even on fire? Which stupid set the building on fire? Alltså, han måste väl skrika jättehögt där ner från. Bara för att jag ska kunna höra honom. Han följer inte med upp hit. Jag gissar på att den här, den grejen som är liksom så här oktan, den är inte brukbar. Nej, exakt. Jag gillar bara inte så mycket. Oh, nu är vi här. Oh shit. Gas leak, jag gillar inte sånt. Shut off the gas valve. Use your strength. Let's it here. What's the matter? Can't you bash open the door? Are you a dirty man? All right. Come on, what are you doing? Get through there. And hurry up. It's almost the end of day. Och med den här omgången av detta spelet så tänkte jag att det är så mycket avsnitt som jag har att lägga ut. Och nu tänker jag mig att jag ska ladda upp 2 varje fredag. Så se fram emot nästa, för den kommer ganska snart efter att ni sett den här. Så, see ya!